Elisabeth Salomonsson, direkt från magasin24.se. Berätta lite korthet, vad är det ni ska göra här i Köpings kommun? Köpings kommun har lagt ett bud och vill köpa Arboga Energi AB. Och det betyder då att Köping kommer att bilda ett bolag som sen kommer att äga fjärrvärmeverksamheten i såväl Köpings kommun som i Arboga kommun. Mm. Okej. Ni ska alltså koppla in fjärrvärmenätet i Arboga till Köping, koppla ihop dem? Ja, exakt. Vi behöver alltså bygga en ledning, kulvet, mellan våra två kommuner då. Mm. Och den vägen så kan vi ju transportera värme till Arboga. Mm. Och om det skulle hända något så kan man ju också gå andra vägen. Ja. Men framförallt så kommer det ju att ske leveranser till Arboga. Mm. Hur kom det sig att ni blev intresserade av att köpa upp Arboga Energi så här, när det var till salu? Ja, det har ju varit från och till under många år så har det varit diskussioner om ett ökat samarbete. Men så har det aldrig blivit av liksom. Sen nu när vi fick vetskap då om att Arboga verkligen ville sälja sitt bolag, då såg ju vi de här möjligheterna till samordning och samordningsvinster. Möjligheter då som gynnar både ekonomin, det gynnar miljön och det gynnar näringslivet som ju levererar till exempel spillvärme och så till oss. Så då snabbade vi oss och tog en kontakt med Arboga och Arboga visade sig intresserade. I och med att vi också kunde erbjuda ett mervärde genom att garantera att under ett antal år nu så kommer vi inte att höja taxan i Arboga och istället så siktar vi ju på att på längre sikt istället kunna sänka taxan för Arbogaborna. Okej, okay. Så det är en win-win situation för alla i Västra Mälardalen? Ja, vi kan. Eller köpa i Arboga? Ja, vi ser bara vinster med det här faktiskt. Bara vinster. Hur mycket pengar kommer det röra sig om investeringar? Mellan tummer och pekfingret, är det över en miljard eller handlar om hundratals miljoner här? Det kommer att framgå så småningom, men vi har ju inte skrivit alla papper än och så, så att, men det kommer att framgå när de formella besluten tas. Hur mycket det handlar om, men det är en hel del pengar. Okej, okay. Bra, tack. Okej, okay. Bra.